Hallå Stellan! Hallå Steve! Hallå, hallå Emily! Hej, hej. Hejsan Steve! Hej Lotta! Hallå! Hejsan Emily! Hej, hej, hej! Välkommen in! Tack så mycket! Hallå Kent! Tjenare! Tjenare! Hallå! Hej hej! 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 Välkommen in! Välkommen in! Kolla här! Rick och kommer snart! Hallå! Hallå Steve! Hej Mikael! Hej! Hallå Emily! Hej Mikael! Hej Karin! Hej! Hej Emily! Ja, välkomna in! Välkomna in! Rickard kommer snart! Rickard! Ja! Här får vi isch! Vad jobbade du som innan då? Du får lyfta den lite. Det var roligt tycker jag. Jag tycker om att jobba. Ja, ta kakor. Här får bli drink. Vi har ju faktiskt tjänat mörsen. Ja, vi känner det lättare. Ja, vi har ju tjänat. Jag tror det är en tvåa. Tack så mycket. Har du sett min nya iPhone? Ja, den är jättefin. Den har så många bra funktioner. Jag har faktiskt köpt en likadan. Ja, vad fint. Ja, Steve's iPhone ser ut att vara rätt dyr. Hur mycket tjänar du? Mer än dig i alla fall. Allt ni bryr er om, det är bara pilar. Är ni liberaler eller? Vi är moderater. Till skillnad från Mikael. Vilken kanal du moderaterna på? You won't let me go, you won't let me go. Men nu blir det fel. Nej, vi gör det.